Hej, jag är Björn Falkevik. Den här filmen vänder sig till dig som ska vara med på Digikult 22 och framförallt dig som är intresserad av att vara med i den session som jag och min kompanjon Shane Olander ska hålla om mobilvideo och enklare video. Alltså varför video och varför mobilvideo? Alltså till att börja med så vill jag bara undersöka, liksom, när jag säger enklare video, det är ju det här att det ska vara snabbt att producera och det kan man oftast göra bara med en sån här, en mobiltelefon. Men det som jag tycker verkligen är coolt med video, det är ju det här att kunna ta med folk till platser dit de inte kan eller vill komma. Så med det. Välkomna till Mexiko, Yucatan. Och just nu, den här ruinen som vi står vid, den heter, jag ber om ursäkt i förskott för min extremt dåliga maya. Det heter Xichibixaltun. Och vi lägger det i grafik här under så att ni, för jag kan verkligen inte uttala det på ett snyggt sätt. Men dessutom det coola med det här med att vi i video, att vi ska ju också publicera den här filmen på YouTube. Så i beskrivningen, om du fäller ner den under, så kommer du hitta en Google Maps-länk till exakt var vi är just nu när vi filmar det här. Låt oss kombinera. Vi kör både lite mobilvideo, eller enklare video, och lite Maya-historia. Så vi går och kollar. Den här byggnaden som du ser bakom mig, den är faktiskt ganska cool. Den heter De sju dockornas tempel. Och den fick det namnet efter att när man hittade den och grävde ut den så hittade man just sju stycken statyer som påminner om dockor. Det här var ett boplats ungefär sedan 500 före Kristus. 500 efter Kristus så byggde man över de sju dockorna med en annan större byggnad. Så när arkeologerna kom hit och började gräva ut den här platsen och tänkte, ja, men låt oss liksom se om vi kan återskapa den här byggnaden. Då hittade man de sju dockorna under, som var en mycket äldre byggnad. Och därmed alltså också coolare. Men den är väldigt klassiskt konstruerad. Som en pyramid. Och med ett observatorium på toppen. Och det här är faktiskt någonting som jag tycker är riktigt coolt med Maya-kulturen. Det är deras kalender. Så låt oss prata Maya-kalender. Alltså, tänk ändå, 2000 år sedan så gjorde man en kalender, alltså Maya-kalendern, den är uppdelad, en tun, det är deras variant av ett år. Den är 360 dagar lång med fem bonusdagar som vi inte riktigt pratar om. Don't mention those days. Men de har uppdelat på 18 månader. Alltså varje månad var 20 dagar lång. Och det får mig att tänka på det här med kalender. Alltså också vår moderna kalender. En av de sakerna som jag verkligen kommer att trycka på i infördelen, det är det här med prenumerationsfrämjandet. Att ha en kontinuitet i sitt berättande så att man inte bara gör tomteblås, man gör en grej, puff, borta. Utan man gör små insatser hela tiden och man sprider ut dem över året. Tid är faktiskt en av de grejerna som nätet ger oss väldigt goda möjligheter att mixtra med. Och en av grejerna som jag vill göra med det här att jag nu nästan har 3 månader på mig tills Digikult, det är att starta en Facebookgrupp som jag döper till någonting enkelt, Digikult 22 video. Så gå med i den här Facebookgruppen, Digikult 22 video, och börja prata med mig om förväntningar, förhoppningar, utmaningar. Ja, alltså, varför är du intresserad av att vara med på det här seminariet under Digikult? För att då, om vi börjar prata, då förstår jag mer om vem du är, vad du har för utmaningar, förhoppningar, förväntningar, allt det där. Det gör att jag kan göra en bättre föreläsning för dig, för att du har varit delaktig. Och det här är ju liksom så här kärnan, eller jag tycker det är kärnan i sociala medier. För nyckelordet i sociala medier, det är faktiskt inte medier. Utan det är ju just det här att vara social, att kunna vara interaktiv, prata med varandra, förstå varandra bättre. Det är liksom, det är inte de coola grejerna med nätet. Och just det här när vi kan bryta ut saker och ting ur tid. Vi får tid helt plötsligt. Så att, ja, men jag är ju på nätet i alla fall. Ja, men jag är ju, till och med nu när jag är i Mexiko så är jag ju liksom där. Och det ger mig möjligheten att, ja, men utan att det blir särskilt stor ansträngning så kan jag sitta och prata i den här Facebookgruppen. Och därmed få bättre resultat för att jag förstår mer om er. En av mina andra käpphästar, det är skillnaden mellan att vara proffs och vara amatör.
Nu i liksom det här moderna samhället vi är, så är ju att vara proffs, det är ju liksom så här att göra det för pengar. Det hör man ju på ordet profit, det är ju det finaste. Jag tycker inte det. Jag vill mycket hellre vara en glad amatör. För att vara amatör, det är att göra saker av kärlek, amore. Och när det kommer till liksom det här, så är det här ett exempel på liksom så här, hur jag ser på det att vara amatör. Det är att jag gör mer för att jag tycker det här är kul, jag tycker det är spännande och intressant, och jag vill dela med mig av det. Så, Facebookgruppen, kom med där. Det är kult, 22 video. Det här är ju en av de grejerna som är riktigt coola med Yucatan-halvön. Alltså, det är en snåte. Och det är en pöl. Men det är en pöl där det liksom tunnlar under, liksom långt under marken. Alltså ända ut i havet. Och vi är typ 45 minuter från havet här. Så 60 miljoner år sedan ish, någonstans där. Jag kommer inte ihåg exakta siffran. Så träffade det som då kallas Chicxulub-meteoriterna. Men det var en så hård träff så att det slog sönder geologin här omkring och skapade liksom en massa tunnlar. Så i cenotesna, så till att börja med, den här lilla pölen, den är 50 meter djup i ena änden här, där den sen går ner i en tunnel som har kontakt med havet. Och de här cenotesna, de var otroligt centrala i Maya-civilisationen. Alltså, jag måste ta tillfället i akt här också, disclaimer att jag kan ingenting om varken historia eller geologi. Så jag kör den här fake it till you make it, eller tills någon säger till. Och det är ju inte de coola grejerna med att kunna jobba digitalt, för att det är så lätt. Alltså, om ett fel skulle slinka in, ja, men dels är det så lätt att korrigera. Klippa om den, lägga upp en ny. Och skulle det smyga sig in i en livesändning, ja, alltså... Det är ganska svårt att få 20 000 views på en livesändning, så de som ser det, de kommer garanterat att påpeka att nej. Och då har man ju det här fördelen med att kunna vara interaktiv. Då kan man korrigera och ändra och därmed fixa det. Så med det, så var inte så rädd över att det slinker in ett fel, för det är så lätt att fixa det och åtgärda det. Så att det är mycket svårare att komma igång, så lägg fokus på det, att komma igång. Och sen kan man rätta felen allt eftersom. Så länge man är ödmjuk och inte sätter sig själv på en för hög häst, så är det inte så farligt långt att ramla. Tack för att du ville hänga med på det här studiebesöket, eller det här korta studiebesöket till Di Bella Cialtun. Till att börja med, gå med i Facebookgruppen Digikult 22 video och börja prata med mig. För att hela idén med varför jag vill göra det här, det är att eller gör på det här sättet. Det är för att jag vill att du ska få mer ut av din tid på seminariedelen under Digikult. Och att du ska få någonting där som du känner att fan, det här är värdefullt. Det här ger mig någonting så att jag kan komma igång. För det jag tycker är liksom coolast, alltså det coola med liksom video på nätet och sociala medier, eller nätet i stort, det är fruktansvärt ny teknologi. Det är liksom så här... Kartan är för än så länge ganska oritad. Vi vet inte så mycket vad som är bra eller vad som går eller fungerar. Men sakta men säkert, om vi är fler som experimenterar, vi är fler som testar och liksom utforskar det här, då finns det otroligt kraftfulla saker i det. Som gör också att vi kan göra det på nya sätt som kanske ger dem vi vill berätta någonting för mer. Så med det, hoppas vi ses på Digikult 22.